Mitt namn är Charlotte Ahlgren Moritz och jag är vice rektor på Malmö universitet med ansvar för samverkan och innovationsfrågor. Jag är också ordförande i Mötesplats Social Innovation. Vi ser ju Mötesplats Social Innovation som en plats där olika sektorer kan mötas och där vi tillsammans kan försöka hitta lösningar på samhällsutmaningar. Och universitetets bidrag in i det är ju vår forskningsbaserade kunskap. Social Innovation Summit är ju en arena för erfarenhetsutbyte. Det är en arena där vi som akademier får möjlighet att presentera den kunskap, den forskningsbaserade kunskap som vi har och som många gånger är framtagen i samarbete och i samverkan med externa partners. En av de tråkiga effekterna av pandemin är att den tydliggör att social ojämlikhet och kan man säga, människors olika tillgång till samhällsfunktioner, den blir extra tydlig. Det allra viktigaste framöver, det är hur vi kan hålla fast i nya samarbeten över sektorsgränser och utveckla dem. För ingen löser den här krisen på egen hand. Så Malmö universitet har genom ASIF, eller Allians för social innovation och förändring, velat utforska hur kan vi på ett tidigare stadium i ett forskningsprojekt bjuda in externa partners för att få ta del av forskningen, kunna komma med egna bidrag utifrån den praktiska erfarenheten. Vi tittar på två stycken forskningsprojekt på Malmö universitet. Martin Granders forskningsprojekt Barns bostad först fokuserar på hemlöshet i barnfamiljer. Den andra utmaningen, den handlar om ojämlik hälsa, och det har en av våra forskare, Margareta Remgård, tagit sig an den utmaningen i ett av Malmös socioekonomiskt utsatta områden, Lindängen. Temat på årets Social Innovation Summit är Crisis Driving Change. Och i dessa tider som vi befinner oss i så är ju om möjligt den forskning som samverkansutmaningarna adresserar viktigare än någonsin.